lyssna allihopa, jag är sjuk, det är därför jag låter som en höna på rösten helt enkelt. Men ni får leva med det. Idag hade jag tänkt påbörja en video som jag kommer filma nu under en veckas tid. Där jag helt enkelt vloggar hur det är att vara lärarstudent. Så ni ska få hänga med mig. Jag går ju första termin helt enkelt. Började nu i januari. Nu är det mars så jag har inte gått länge. Men ni ska få följa med helt enkelt. För att se hur det är att plugga till lärare. Jag kommer att dela med mig lite av mina föreläsningar. Jag kommer att prata lite om hur det är att plugga. Och liknande liksom. Yes, men nu idag, vilket är jättebra för att jag var sjuk. Så har jag en föreläsning på Zoom. Som handlar om interkulturalitet och flerspråkighet. Så den ska jag delta på, den är klockan 10-12. Nu ska jag gå och hämta dagens obligatoriska Nocco. Som jag dricker varje dag. Som är lite ifrån min föreläsning för att jag tröttnar lite på det hon sa. To be honest. Alltså jag köpte ett helt flak Nocco för 2,99. Förstår ni hur jävla billigt det var eller? Det var dock smaken juicy breeze så att. Nu har jag ju typ bara rädd men jag hade en limon kvar. Så att det blev den smaken idag helt enkelt. Den också. Konferens. Så nu var den föreläsningen klar. Så då var det bara att sätta datorn på laddning för att vänta på nästa föreläsning helt enkelt. Så jag köpte en lite sån här work planner till skolan helt enkelt för att hålla koll. Och den här köpte jag på Dollarstore för 30 kronor. Ingen spons till Dollarstore men den är skitsmidig för. Det står liksom bara månad och så vecka så får man skriva in själv och man får skriva in datum och allting. Jag har bara skrivit in de dagarna jag faktiskt har någonting. Och idag så kan jag faktiskt riva ut första sidan i den här för... Det här var förra veckan och jag tänker att jag vill inte ha för många så att behöva bläddra. Då ska det alltid vara första sidan som är liksom det aktuella. Men då säger jag att idag, mars, veckan 11, 13/3 som det är idag. Så 16-16.05 så har jag en självreflektion 2, preliminär inlämning. Så jag ska helt enkelt lämna in en självreflektion. Så jag ska läsa igenom den nu och sen lämna in den. Och det är preliminär inlämning för vi ska ge varandra studentrespons sedan. Det är då den här lilla texten jag ska läsa igenom. Som jag har skrivit helt enkelt om självreflektion helt enkelt. Jag har ju då chansen att besöka den här gourmetrestaurangen varje dag. Så why settle for less when you have the ability to do it. Så nu ska vi se vad de har serverat för mat idag. Idag serverade den här gourmetrestaurangen 4 chicken nuggets med lite bearnaisesås, helt enkelt. Nu ska jag förtära min gourmetrestaurangmat här. Och så har jag föreläsning här om flerspråkighet och identitet. Så det blir kul. Ses efter det. Nu är klockan 15.08 och jag lämnade min föreläsning för vi hade bara slutdiskussion. Och jag orkade verkligen inte vara med på den för att min röst är ju som den är. Och jag liksom pallar inte sitta för mina klasskamrater och bara hej! Så yes, jag lämnade den så nu ska jag helt enkelt ta en liten paus och sen ska jag sätta mig i respons till mina klasskamrater i min studiegrupp på deras självreflektion, den texten som jag lämnade in. Jag ska ge respons till mina klasskamrater på den texten. Nu är klockan 16.14 och jag är klar med skolan för idag. Har gjort det jag ska helt enkelt. Har ingenting mer att göra idag. Jag har gett respons till mina studiekamrater, i alla fall de två som hade publicerat sitt innehåll. Så nu ska jag chilla. Så blir det nedtag imorgon nu. Så vi ses imorgon helt enkelt. God morgon. Nu är det tisdag den 14 mars. Och klockan är 9:30. Och jag har precis haft en information om min examination. Som jag har i utvärdering, bedömning och betyg. Så den hade jag på Zoom. Så jag gick upp precis innan den. Det var därför jag inte vloggade någonting innan den. Men nu ska jag ta min dagliga Nocco. Och så har jag helt enkelt... seminarium slash examination klockan 13-15 idag. Och som jag sa igår så hade jag fått tag i ett flak juicy breeze jättebilligt. Så att smaken blir såklart juicy breeze på den dagliga nockon idag. Jag har precis öppnat här så klipper vi till det. Och sen. Man försöker sig alltid spilla. Imorgon på schemat så har jag en inspelad föreläsning som heter akademiskt skrivande 2, det akademiska språket. Helt enkelt för att jag ska lära mig att skriva akademiskt. Så jag tänkte att jag skulle ta det nu för att jag hade ingenting bättre för mig. Och videon finns liksom här på datorn så att det är bara att titta på den och anteckna och liknande. Så det är som en Zoom-föreläsning, bara att jag kan pausa när jag vill och sådär. Nu är klockan 11.40 och jag har precis kollat klart på den förinspelade föreläsningen. Så nu ska jag helt enkelt chilla, käka lite mat och sen klockan 1 så har jag ju det här seminariet som jag ska gå på helt enkelt. Så det är bara att vänta inför det.
Jag har kommit här från mitt seminarium nu. Jag blev godkänd, så det är ju skönt. Så det betyder helt enkelt att då är jag klar med delen som heter demokrati, etik och inkludering. Jätteskönt och vad det. Nu ska jag chilla hemma, så ses vi imorgon, för jag har ingenting mer i skolan idag. Jag sa ju att vi skulle ses imorgon, men jag vill bara visa att nu kommer jag kryssa för den här. Men jag gjorde idag 13-15 demokrati, etik och inkluderingsseminarium, så nu kommer jag göra en liten bock på den. Och då betyder det att den är klar, så då behöver jag inte bry mig mer om den. God morgon allihopa! Det är onsdag den 15 mars, klockan är 12:25, så det är väl egentligen inte god morgon, men jag har nyligen gått upp. För jag tog sommaren idag, för jag hade bara en frågestund om akademiskt skrivande på morgonen. Och jag tänkte att det var inte värt att gå på den, så jag sov. Nu klockan 1 så har jag dock en föreläsning på högskolan om läroplansteori och profession, så den ska jag gå på. Men innan det, dagens obligatoriska Nocco. Nocco, sponsra mig. Det går en massa människor utanför gatan. Jag undrar om de undrar vad jag håller på med. Men yes, vi ska se. Så. Jag hade nyligen borstat tänderna, det var inte gott. Klockan är nu 15 och jag har kommit hem från min föreläsning. Så jag tänkte att jag ska ta en liten paus. Sen vid 15:30 kanske, så ska jag sätta mig och skriva lite på min inlämning eventuellt. Så vi får se. Jag gör det så ses vi då. Jag gör det inte så ses vi imorgon. För det här var min dag som lärare, det jag gjorde idag helt enkelt. Jag satte mig lite senare än förväntat, ungefär 15:40 med uppgiften. Och nu är klockan 16:14, så jag har jobbat med den ett litet tag. Allt det här har inte jag gjort idag, men en del av det. Varför jag har olika färger, det är för att det ska matcha färgerna i min kunskapsbok, eller i min anteckningsbok. Men det är liksom så här, helt enkelt. Det handlar om ifall lärare som yrkesgrupp är en profession eller ej. Och sen läroplansteori nedan. Så det är det min uppgift handlar om helt enkelt. Så jag ska jobba med den lite tag till, sen ska jag ta paus. För att jag har inlämning på den 29 mars, det är 15 mars idag. Så jag behöver inte stressa jättemycket. God morgon allihopa! Idag är det torsdag den 16 mars. Klockan är 8:30 och jag ska få ta en daglig Nocco och sätta mig och skriva på min uppgift. För 10:15 har jag föreläsning på högskolan igen. Så då ska jag gå dit, men nu är hon 8:30 och jag har ändå ingenting bättre för mig, så jag tänkte göra lite frukost, ta min Nocco och sätta mig och jobba lite innan dess. Det där gick ju inte riktigt som förväntat, så att yes. Nu får du bara ett smakprov här nu då, för att ni fick ju se allting helt enkelt. Så där är livet, det går inte alltid som man vill. Jag håller på att göra en toast här i bakgrunden till frukost. Som jag sa så har jag gjort toast, så jag ska äta min toast, dricka min Nocco och jobba på den här uppgiften som vi helt enkelt håller på med nu. För det är ju den största uppgiften vi har, eftersom den är på 2,5 högskolepoäng. Det är ju egentligen ingenting, men det är den största uppgiften vi har. Så den ska jag helt enkelt jobba vidare med. Klockan 10:15 har jag föreläsningen i skolan. Klockan är 9, så jag ska väl jobba med den här nu i 40 minuter kanske. I alla fall tänkte jag skriva klart delen om omvärldssanktion. Nu är klockan 09:38 och jag har skrivit både om omvärldssanktion och kunskapsbas i min inlämning. Så nu orkar inte jag mer, utan nu tänkte jag helt enkelt göra mig i ordning för att gå till högskolan så att jag kan ha min föreläsning 10:15. Var solen var stark, men jag går nu till högskolan. Det tar på riktigt 3 minuter ifrån mig, så det där är liksom en del av högskolan, det där är en del av högskolan. Här är resterande högskola och jag har precis typ gått utanför dörren, så jag bor verkligen precis vid högskolan. Ja, där är mitt hus, där är högskolan. Så att det är väldigt skönt. Men min föreläsning pågår mellan 10:15 till 12, så nu ska jag gå på den, yes. Nu filmade inte jag när jag kom hem från föreläsningen, men jag kom hem typ vid 12. Så då lagade jag bara mat, sen åkte jag iväg till sjukhuset. Så nu har jag varit på sjukhuset från klockan 12 till typ 4. Så då klockan är 16:30 typ nu. Och för jag var, tog en sväng till biblioteket också, för det var en bok som jag inte hade pallat lägga pengarna på. Och det var den här, Att bli lärare. Så det såg jag att den fanns på biblioteket. Så då gick jag och hämtade den. Och tänkte det att det var bra. För den behöver jag till flera uppgifter. Så nu ska jag jobba med den helt enkelt. God morgon allihopa.
Idag är det fredag den 17 mars. Och jag ska nu om 3 minuter ha ett Zoom-samtal med mina studiegruppskamrater. För vi ska helt enkelt ge varandra respons på vår uppgift som vi har lämnat in. Så att vi kan förbättra den ännu mer. Så det är det vi ska göra i Zoom nu helt enkelt. Men innan vi kör igång med Zoom-samtalet, för att det har blivit en meme i min klassgrupp också. Eller min klassgrupp, i min studiegrupp, att jag alltid har Nocco. Så den dagliga Nocco Juicy Breeze, som jag säger, Nocco, jag behöver en spons. Det här är inte ekonomiskt hållbart. Skål, jag var inte så hårdare nu efter gårdagens incident. Nu är klockan 11.40 och jag har fått respons på mitt arbete och gett de andra respons. Så jag tänkte käka lite lunch nu och sen tänkte jag fortsätta för jag har en föreläsning jag ska titta på. Som heter att skriva reflekterande. Så nu är klockan 12, jag har tagit lunch. Så nu ska jag titta på den här föreläsningen som heter att skriva reflekterande. En förinspelad föreläsning. Och den skulle tydligen hjälpa mig med mitt framtida arbete. Men innan dess så är det dags att bocka av. För nu ser ni att jag har gjort det där. Zoom-möte, studiegrupp, respons på självreflektion 3, 2. Så den ska jag bocka för nu. För den har ju jag gjort nu helt enkelt. Nu gör jag en liten bock där. Det betyder att den är klar som jag sa. Så nu ska jag egentligen titta på den här föreläsningen. Som vanligt så glömmer jag att filma intron. Så nu är det typ en vecka senare. Sen den där videon spelades in. Men jag tänkte bara säga att om ni uppskattade den här videon och vill ha mer så kan jag självklart göra mer vloggar när ni får hänga med mig. Kommentera nedan i så fall och kommentera om det ni vill se stressiga veckor eller lugna veckor eller medellugna veckor som den här veckan var ganska medellugn. Så får ni inte glömma bort att prenumerera om ni vill se mer av mig och trycka på gilla-knappen om ni tyckte om den här videon. Så får ni ha det bra, så hörs vi nästa video. Hej då!